det känns fantastiskt. Vi har slitit för det hela året. Eller ja, det är egentligen. Jag kom till klubben 2011 och det har hela tiden velat uppåt. Och nu är vi allsvenska. Det känns helt fantastiskt. Att ni klarar av den här säsongen vals. Ja, dels så är det, vi har en fantastisk bredd i truppen. Det är många klassspelare som sitter på sidan varje match. Och det är det som avgör, tycker jag. Sen har vi har haft många spelare en längre tid. Sen 2011 vi är många som har varit med på resan från division 1. Så det är också en bidragande orsak. Och sen ja, tränarna, organisationen, fansen. Alla. Jag vet inte vad man ska säga. Beskriv känslorna direkt efter slutsignalen här när avancemanget är klart. Ja, nej, men det är extra nervöst. Och jag satt ju på bänken sista och då nojar man ganska mycket. Man är rätt nervös, men det är, jag vet inte, det känns som det mest... Nej, jag vet inte, vi visste att vi skulle göra det. Det känns som bara eufori liksom. Ja, det känns jävla fantastiskt. Vad säger de fansen som har rest med ner hit? Ja, det är inte bara hit de reser varje borta match. Land och rike runt, så de är helt fantastiska. Jag fattar ibland inte hur de pallar. Alltså, men nej, de ska ha världens största lår. Kim Bergström, han har varit med på den långa resan alltså, som tränare. Nu ryktas att Hammarby rycker på honom. Hur gärna vill du att han fortsätter nästa år? Nej, som sagt, jag har haft han sedan 2012. Så nej, jag skulle bli jävligt ledsen om han lämnar. Likaså Tolle och Milsa. De har gjort det jävligt bra. Ja, men precis som hela ända. Det är inte vi spelare eller bara tränare utan del av organisationen runt om. Det känns som att vi har växt hela tiden och så, ja, du ser ju många som är på plats här idag. Det är allihopa tillsammans. Vad tror du ni kan hitta på i allsvenskan? Ja, vi vill ju spela så jag tror att vi kan göra det bra. Vi har ju två matcher kvar nu. Nu vill vi ta hem det här då. Sluta etta istället för två. Så först vinna serien men sen får vi... Nej, men jag tror att vi kommer kunna göra det bra i allsvenskan. Spelande lag, vi ser till exempel Östersund som gör det jättebra nu. Så nej, det kommer bli fantastiskt. Hur länge har du längtat efter att få spela i allsvenskan? Ja, sen 2008. Nej, det har varit ett tag. Och man har gått igenom några knäoperationer så det känns fantastiskt att äntligen få gå upp. Just med tanke på ditt skadehelvete som du är inne på, du har varit med om. Betyder det extra mycket att få stå på planen här och fira med fansen och veta att det är allsvenska nästa år? Ja, det gör det. När jag drog mitt tredje korsband där i samma knä, då var det tungt. Och det var ju 2014, så jag missade hela 2014. Och sen har man krigat, så... Ja, nej, det är... All rehab var värt det. Jag kan lägga av nu. Hur ska ni fira det här då? Ja, det vet jag inte, men nu ska jag väl till... Vi bor ju på Scandic, så... Dit och bara ha det jävligt kul. Jag hoppas att alla fansen kommer dit också, men de har väl en buss som väntar som ska gå hem så småningom. Jag hoppas att de stannar och firar ett tag. Ni kommer stanna i Halmstad. Precis. Så jag vet inte, vart kommer du till Halmstad? Storgatan. Storgatan? Ja. Ja, då går vi till Storgatan. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket.